Jag var så jävla ont i magen efter alla ostron jag käkade igår. Men uff. Men man brukar ju kunna se om de är dåliga när man öppnar dem. Öppnar? Hör du Jessica, tog du en dusch i morse eller? Vadå? Saknas det en? Du är så hjulbent så en gris skulle kunna springa mellan benen på dig. Ja, men spring då! Vill du basta? Va? Nej, jag kommer sen! Nästa dag! Ja, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nej, fint. Nej, grymma grejer. Du styrdans här, vet du? Styrdans? Inte svängen. Man måste ju vara mogen och fin då, vet du? Ja, jag stänger svängen där då. Jo, det brukar vara rätt dragigt här. Ja, jag kan bila ut, det är ju schysst nu. Kolfaj, vet du. Finns det något kvar då? Ja, vet du, där har jag en hel bar nu. Ska du med en basta, brus? Tänk dig av med kläder och låna morgonrocken. Hej. Det blir så här att vi är jätteglada att vi i klockan 6 kan presentera Åkersbergas svar på Michael Jackson! Kärleksbrev i min byrålåda. Ja, men om det var oöppnat så...